Vad gör ni här inne? Vadå? Skulle jag möta? Det här är så jävla fruktansvärt gjort av dig. Jag vet. Varför gör du så? Nej. Gå inte in där. Gå inte in. Ska vi närma oss muren bara lite grann? Jag tänker så här. Ju närmare ni kommer desto mer hetsar ni. Ja, det vill vi inte. Vad hände? Benjamin! Har ni luktsalt? Ja, vad nu? Vad fan vill ni? Jag tror inte vi skulle komma på att ni har fuckat med oss, eller? Det är någon mer utav era... Vi har business. Vi har business. Vilken business? Ja, vi har en business. Har vi fuckat med er business? Ni går och hotar folk, va? Och sen tror ni vi inte ska få reda på det. Vem är det bara hotat? Vem är det bara hotat? Hotat? Ja, vi har snackat med Jax, han har blivit polis. Ni vet vad ni håller på med. Ja, men ni vet ju så jävla mycket. Lugna dig! Lugna dig! Chill! Är du helt dum i huvudet eller? Aj, vad fan gör du? Ska du fan få ont här, din jävla fitta? Ska vejva ner dig, din jävel. Kom här, ska vejva ner dig, din jävel. Där har du! Så! Han är idiot nu, så ska det vara. Ligger han där också? Och det här är från min jävla hojbe. Min jävla hojbe! Ja, det är synd att jävla, du... Ja. Det är synd att du inte aldrig höll bara. Ja, tyvärr. Det blev ju aldrig något långvarigt, var ju. Åh, nej! Nej, Sven, börja inte. Snälla Sven. Nej, men börja inte, Sven, snälla. Det är nej, snälla Sven, jag orkar inte. Alltså. Nej, ja, det är helt slöd, alltså. Ja! Men varför kör vi inte runt inne i stan? Oh my fucking god! Har snuten ens båtar? Jag vet. Nej, jag tror inte det. Alltså, jag orkar inte alltså. Men varför kör vi inte runt inne i stan innan vi... Nu är vi mitt ute i ingenstans, vän! Ser ju inte land där ens! Svensk garv. Är det någonting? Vad är det bästa du hade att svara på? Ja. Alltså, vad fan är du för vad jobbigt. Typ, alltså? Fan, vad synd jag blev då? Men vadå, vem är du? Kuk för uppmärksamhet. Oj, oj. Nu. Vad sa du? Men sitter här, vad är det? Oj. Sådär. Vad är det för... Hyst ut honom bara någonstans. Jag kan ta upp honom på berget. Nej. Jo. Nej. Nej, jag sover i bilen. Då kommer jag tyvärr att behöva göra du vet vad. Vadå? Då kommer du behöva gå samma möte som Ronny. Men... Jag sover du... i bilen här, jag vaknar. Nej, för du är mitt i en grej här, du kan inte sova nu. Jag fyller faktiskt år. Sunny, jag försöker gå offline här. Jeppe håller mig hostage. Ja, han gör det. Jag kan inte hoppa ut i bilen. Han kör. Nej, jag kan. Det kör för få. Jag dör, min gubbe. Då måste jag ha operations-RP i 4 timmar. Jag kan inte hoppa ut. Men han får dö. Nej, men då dör min... Då får jag aldrig spela igen. Nej. Så jag tycker, alltså all fisk smakar samma. Det är den här fisksmaken som är så jävla äcklig. Men alltså det är, jag gillar en fisk som inte är fisk. Det är typ vad i... Är du med huvudet eller? Förlåt på riktigt. Förlåt. Nej, vad fan gör du? Nej, förlåt. Jag fan har jävla din jävla idiot, va? Men vad fan, ta era skor på dig, fattar du ej? Jag har inte gjort någonting! Kom ner härifrån, Tulle! Kom ner och prata... Åh, håll uppe där nu! Jag kommer ner! Bra, Tulle, bra! Jag kommer ner. För helvete, Tulle! Stå still!
Jag ska kolla så att han har skisser på sig, eller? Kolla. Jag kollar mitt huvud. Jag kollar så att han inte har skisser. Fram med pattarna nu bara! Men det kommer inte bli någon tutta för er. Alltså jag går till en strippklubb och vad händer? Det står en avdankad pundare och en dvärg och spelar Crazy Frog. Men hur kan det här vara? Men alltså hur kan det här vara mitt fel? Nej, men nu beklagade jag bara mig till dig. Vi ska ner här nu. Oj. Nå. Vänta, nu är det tyst, för de har märkt att vi har backat nu, så nu är det tyst, okej? Okay? Mm. Oj, ja. Man verkar inte lyckas med det de försökte göra i alla fall. Nej, det är rätt tydligt. Oh my god! Vad i helvete var det där? Jag vet inte vad det var för någonting! Men alltså... Åh jävlar! Ja, men du har ju hotat mig också, Carl. Jag vill inte hota att skjuta dig. Nej, det är för att du inte har något vapen att skjuta mig med. Du har hotat att hugga mig för att det är ändå du har en kniv. Det har jag för fan inte gjort. Loser. Du är ingen riktig MC-knutte. Du har inte ens vapen. Du har inte ens vapen, din lilla fake MC-knutte. Du har inte ens vapen. Du har inte ens vapen. Du har inte ens vapen. Jag kände att ju högre upp jag gick i ton så desto högre gick han i ton så. Blev han upprörd? Ja, det blev han väldigt upprörd. Men vad fan är detta nu? Oj. Vad har ni hjälpt? Ja, men alltså... Du har inte mycket tid kvar här. Kom igen. Där. Yes! Baby, baseball, racket är vår! Så går det när man är smart och inte dum med hela huvudet. Det är lugnt. Okej. Okay. Det som kommer hända här nu. Ja? Det är att jag kommer våldföra mig på ditt rövhål med machete. Sen så kommer jag stycka upp dig. Kasta ut dig som fiskfoder runt halva ön. Fattar du? Sådär ja. Ja. Jag kanske fäller allt. Jo, EMK. Sorry, jag välte bara skiten nu. Alltså Sinko! Och så lite patta på golvet då! Allu on
valmiina myllyttää.